Fan. Fan vad min tjej är ful alltså. Va? Tycker du det? Ja, tycker inte du det? Jo, visst alltså. Men det är bara att min tjej är så jävla ful alltså. Alltså riktigt jävla ful. Liksom så att hundar blir rädda för henne och liksom. Ja, okej, men min tjej får inte ens flyga. För i den här säkerhetskontrollen så tror de att hon är ett djur. Så hon får åka djurflyget. Ja, min tjej, hon är ju tjock också, hon har ju det va? Och liksom, ja du har ju sett, det är liksom inte normalt. Det är så här, så fet är man ju inte i Sverige idag. Mm. Det var liksom på medeltiden kanske de var så liksom fläskiga. Ja, oh, jävlar. Vilket liv. Vi kanske skulle, jag vet inte, byta. Byta flickvän? Mm. Ja, fast jag vill inte ha din fula tjej. Hon är ju så fet också. Vadå, säger du att min tjej är ful? Alltså, det jag menar är bara att jag älskar ju min flickvän väldigt mycket. Ja, men alltså det gör jag med. Jag älskar min flickvän alltså mer än vad du är kapabel att älska. Okej, så då kanske vi inte ska byta flickvän då? Nej, det låter väl konstigt. Visst.